idag har vi varit här i Enköpings rugbyklubb för att ha en ungdomstränarseminarium. Det vi har gjort är att titta närmare på förbundets långsiktiga utvecklingsmodellen och hur vi ska ta det till handling. För vi har fokuserat väldigt mycket på just rugby för barn mellan 8 och 12 idag. Har tittat närmare på vad det är de ska kunna göra enligt modellen. Fysträning, tekniken, även de mentala sociala delarna. Och vi har haft ungefär 20 deltagare. Det har varit en fantastisk dag med en blandning av teori och praktik. Och imorgon ska vi titta lite närmare på nästa steget på modellen, det vill säga ungdomar från 14 till 18. Och det här typen av seminarium vill vi göra mer av. Och vi ska börja att leverera ut den mer och mer de närmaste månaderna. So today is day one of a two-day workshop led by myself and Dave and Gunnar. Today we've touched on physical training for kids under 10, 12, 14 and under 16, specific for rugby. We went through a warm-up, how we should structure our warm-ups and how we can evolve some physical training exercises that relate to balance, agility, stability, mobility, etc. And yeah, today was a very productive day. We had a lot of practical on-pitch stuff done today, some theory also. Tomorrow we're going to go through what a feast pass would look like for kids of different underage groups to play rugby. So yeah, it's been a productive day so far. Om vi kan lägga det in i själva spelet, då börjar vi få en bättre förståelse. Då kopplar de här action och framåt med uppfattning. Och jag går framåt. Samtidigt som att försvara kommer närmare mig.